Andas. Njuta näsan och ut genom munnen. Perfekt. Stack till. Du och dina stickningar. Ja. Ja, du stack till. Ja, men det kan se så här. Nya magnetörhängen. Oh la la. Finns också i mindre storlek. Ursäkta. Jag vill att du andas in i näsan, ut i munnen. Jag klippar dig, inte dig men plastjusen. Bra jobbat. Ska sätta en smycke på. Vi sitter i två månader innan vi byter. Japp. Välkommen in här, ser på rövitan. Snyggt. Det enda som är nu är att du har den här ringen och kan liksom gå upp och lotta varandra. Jo. Tack.